bajsnödig. Fisknödig. På minst 300. Ska vi reducera så står 300. Ser du helgen? Jävlar! Han var ju dike. Vad var det där på morgonen? En sån här dikmaskin. Har du lass? Nej. Klia på huvudet. Alltså Erik, vi kommer. Du kan lugna dig. Du behöver inte vara rädd. Du behöver inte vara orolig, Erik. Vi kommer att rädda dig från alla monster. De här lite grön och lite vit och lite gulfläckiga. Som är jävligt vassa tänder. Jävligt halkiga och de är svåra. Bits nog jävligt. Svåra att fånga, de bits nog jävligt. Ett fint R här. Så är det där. Det har en sån jävel gjort. Dumma jävlar, de där jävlarna. Men de är kul ibland. Stor svart, vadå? Bära. Vad är det för någonting då? Det är som med björnet. Björnbära? Nej. Vet du vad som händer med ett hallon knulla med ett blåbär? Nej. Det blir ett björnbär. Det är ett svart, blått hallon. Det blir inte ett blåsvart bär. Nej, men det är ju massa små pluppar som ett hallon. Eller du kanske, ja. Eller, ja. Jo, det är fan ett hallon. Det är inte ett hjortron i alla fall. Det är ganska gott. Tror du vi får en fisk idag då? Nej. Ingen fisk? Nej. Vad är det, vattnet? Så är det ingen fisk? Nej, vi inbillar oss bara. Ja, vi får se. Du kommer fram och så har Erik fått 10 kilo snabbar. Eller då blir jag chockad. Det var ganska mäktigt. Sen nila borre på 110 kilo kanske. Fast med in Sweden. I Spreche gör man Sweden älgen. Eller hur? Ich habe eine GoPro-kamera und filmen Simon. Nej, jag kan inte tyska, jag bara skojar vad jag sa. Jag vet inte, jag sa säkert rätt, men jag tror. En gasa. Si. Eller sim. Det var inte alls. Något gott. Du har smittat mig. Du har smittat mig. Jag har blivit tjuk. Har du smittat mig med din tjuka hosten? Ja. Inte bra. Ja. And as always, have a nice day. Pratar FPS version. Har du inte sett den? Han skjuter med vapen. Mm. Den är kung. Han är ju inte ens rys. Nej, jag vet. Det finns ju en annan av en rys, men han är rys på riktigt. Han kan ju fan knappt prata engelska. In my laboratory. Fan, han är crazy Russian hacker. Hacker? Ja. Han gör så massa laboratoriesaker och grejer på. Crazy Russian hacker. Kolla in han, en ganska kul band. Och så FPS Russia. Och så kanalgratis.se, det är också ganska mycket fisk i filmen. Nu brukar jag sitta och kika. It's kind of awesome. Har du kikat där då? Jo. Nu gjorde vi reklam för dem. Det är alltid någonting. Vad ska vi med göra reklam för? Bullens pilsenkorv. Det är fan jävligt gott. Det är jätte. Det är jättegott. Men det är ju en väst som är ute och går. Det är ju väst. Vem som är västen? Det är Simons backspegel, bäst i hela Sverige. Ser du någonting? Det låter väl det. Alla ser ut som monster i en backspegel. Man blir mörkare. Det är som är meningen. man ska minnas tur. Nej, det är så att man ska köra så jävla fort som möjligt. Och hilla ifrån monsterna. Då kommer man till jobbet fort. Köra på Erik. Var så vi Erik? Här har vi sotunder. Sten och grillplats. Tror Erik då?
Erik har gått och gömt sig. Där är Erik. Ska du vinka, Erik? Han är smyg. Det var bästa pick-up point. Det är bara att sätta det. Du får väl möblera lite. Ja, det... Vad säger du? Jag har plockat en gädda nu. Det är nu helt på. Nej. För storlek. Du får väl, ja, det ryms nog. Var det 3 kilo? Nej. 1 kilo sabbarn. Kilo 3 sabbarn. Jag såg inte ens bada ner och vaka. Ja. Akta mitt spö där baka, du får möblera lite. Då rullar vi vidare. Ja, hur stor var han mellan öga? Sina brev mellan öga. Nu har vi gått långt. Ja, men vi ska ut. Där ute har en öppning ut i vida världen havet. Vi ska...
rädda Simon. Lär röka tänder han har. Tappar den. Ja, man förstår varför det är ont om en jädra biter på. Om man tittar in i den här munnen. Det är fler än en tand.